Jag sitter med Lena på ett litet café. Framför oss står en kopp kaffe, men mitt huvud är fullt av tankar. Vi har bara varit i Tyskland några veckor, och jag vet att vi snabbt måste hitta ett jobb. Våra pengar tar slut, och utan jobb kan vi inte stanna här länge. Lena tittar på mig och ler. Hon säger att vi kan arbeta tillsammans. Jag tycker idén är bra, det är alltid enklare när man inte är ensam. Vi pratar om vilka jobb som kan passa oss. Jag tänker på enkla jobb, något som servitris eller försäljare. Lena säger att hon också kan arbeta i en mataffär. Jag tar fram min telefon och öppnar en webbplats med platsannonser. Det finns många jobb, men många kräver bättre tyska eller erfarenhet. Det gör mig lite rädd. Kan jag verkligen hitta ett jobb? Men sedan ser jag en annons. Hjälp sökes, ingen erfarenhet behövs. Mitt hjärta hoppar lite. Jag visar det för Lena och hon nickar glatt. Vi planerar var vi ska gå först. Lena föreslår köpcentret. Där finns många butiker och kanske söker någon personal. Jag håller med, det är en bra idé. Efter att vi druckit vårt kaffe går vi iväg. På vägen pratar jag med Lena om hur vi ska presentera oss. Vi måste vara vänliga och visa att vi vill arbeta. Lena skrattar och säger att hon alltid är vänlig. Det ger mig mod. Köpcentret är stort och lite överväldigande. Vi ser många butiker, mode, elektronik, mat. Min blick stannar vid ett litet bageri. Jag tänker att det skulle vara trevligt att arbeta i ett bageri. Lena håller med och säger att vi borde fråga där. Mitt hjärta slår när jag öppnar dörren. Doften av färskt bröd och bakverk fyller luften. Jag går till disken och frågar artigt om de söker personal. Kvinnan bakom disken ler och säger att de behöver någon på eftermiddagen. Jag blir så lättad att jag nästan skrattar. Kanske har vi tur. Kanske är detta början. Jag har fått jobbet på bageriet. Kvinnan, fru Möller, är mycket trevlig. Hon säger att jag kan prova några dagar. Om det går bra kan jag behålla jobbet. Jag är lite nervös men också nyfiken. Lena är stolt över mig, men hon säger att vi kan fortsätta söka efter provperioden. Vi vill prova så många jobb som möjligt. På första dagen kommer jag till bageriet 7:00. Fru Möller visar mig hur allt fungerar. Jag måste lägga frallor i hyllorna, hålla disken ren och hjälpa kunderna. Det är mycket att göra och jag gör några misstag. En gång tappar jag ett bricka med frallor och fru Möller ser på mig strängt. Men hon säger inget och jag fortsätter arbeta. Kunderna är vänliga men de pratar snabbt. Ibland förstår jag dem inte. En man säger, jag vill ha 2 croissanter och ett rågbröd. Jag måste fråga, kan du upprepa det tack? Mannen ler och säger det långsammare. Jag ger honom croissanterna och brödet och han betalar. Jag känner mig lite säkrare.
På andra dagen går det bättre. Jag vet nu var allt finns och jag arbetar snabbare. Fru Möller visar mig hur man använder kassan. Det är inte svårt, men jag måste vara noga med räkningen. En gång ger jag en kund för mycket växel och fru Möller rättar mig. Hon säger att det är normalt att göra misstag när man är ny. På tredje dagen känner jag mig redan som ett proffs. Jag kan nästan utan problem säga namnen på frallor, bröd och kakor. Kunderna berömmer mig för att jag är så vänlig. I slutet av dagen säger fru Möller att jag har arbetat bra. Hon frågar om jag vill behålla jobbet. Jag ler och säger artigt att jag måste tänka på det. När jag senare pratar med Lena är vi överens. Vi vill fortsätta söka. Det finns många jobb vi vill prova. Vår nästa plan är ett jobb i en mataffär. Vi hittar en annons där de söker personal för att fylla hyllor. Det låter inte svårt och vi bestämmer oss för att söka. Nästa dag går vi dit. Supermarknaden är stor och full med människor. Butikschefen herr Schmidt visar oss vad vi ska göra. Vi får en lista med produkter som vi ska ställa i hyllorna. Det är många tunga kartonger och jag märker att detta jobb är mer ansträngande än bageriet. Lena arbetar snabbt, men jag behöver mer tid. Kunderna ställer ibland frågor och jag försöker svara. En kvinna frågar, var hittar jag sockret? Jag säger osäkert. Socker finns i gång 3, hon tackar och jag är glad att jag kunde hjälpa. Efter 3 dagar är vi mycket trötta. Herr Schmidt säger att vi har arbetat bra, men jag känner att detta inte är något för mig. Lena tycker likadant. Vi bestämmer oss för att fortsätta söka. Vårt nästa jobb blir på en liten restaurang. Där ska vi plocka tallrikar och hålla borden rena, men det är en annan historia. Nästa dag börjar Lena och jag arbeta på restaurangen. Det är ett litet, mysigt ställe med många gäster. Ägaren, herr Weber, hälsar vänligt och förklarar våra uppgifter. Vi ska plocka borden, ta tallrikar till köket och ibland torka borden. Jag får ett förkläde och börjar. Lena arbetar snabbt och organiserat, medan jag i början är lite osäker. Gästerna lämnar ofta många tallrikar och glas på bordet, och jag måste vara försiktig så att inget faller. En gång nästan tappar jag ett glas, men jag hinner fånga det i tid. Lena skrattar och säger att jag ska vara försiktigare. Efter några timmar märker jag att detta jobb är fysiskt ansträngande. Vi går mycket fram och tillbaka och mina ben börjar göra ont. I köket är kockarna högljudda och ropar att vi måste arbeta snabbare. Det är stressigt, men jag försöker hålla mig lugn. På kvällen efter vår första arbetsdag sätter vi oss en stund. Vi dricker ett glas vatten och pratar om dagen. Lena säger att hon inte vill göra detta jobb länge. Jag håller med. Det är intressant, men inte det vi söker. De nästa 2 dagarna på restaurangen är liknande. Jag blir lite snabbare och säkrare,
Men jag märker att jobbet inte är roligt. Lena tycker likadant. Efter provperioden tackar vi herr Weber och säger att vi vill fortsätta söka. Han förstår och önskar oss lycka till. Vår nästa station är ett städföretag. Där söker de personal för kontor. Vi söker och får omedelbart ett ja. På första dagen träffar vi fru Stein som visar oss vad vi ska göra. Vi ska moppa golv, damma av bord och tömma papperskorgar. Arbetet är lugnt och jag tycker om att vi inte behöver prata med många människor. Lena säger att hon gillar jobbet eftersom det är strukturerat. Vi får ett schema som visar vilket kontor som ska städas när. Men efter 2 dagar märker jag att jobbet är mycket monotont. Samma uppgifter, samma rum hela tiden. Lena tycker likadant. Vi pratar om vi ska fortsätta eller inte. Till slut bestämmer vi oss för att lämna även detta jobb. Jag känner att vi lär oss mycket. Varje jobb visar oss något nytt. Jag vet nu hur man är vänlig mot kunder, hur man fyller hyllor ordentligt, hur man arbetar under press i en restaurang och hur man städar effektivt. Vår nästa plan är att arbeta i ett lager. Vi har läst att de söker folk som sorterar paket och bär kartonger. Det låter intressant och vi vill prova. Resan fortsätter och jag är nyfiken på vad som kommer att hända. Nästa morgon träffas Lena och jag framför lagret. Det är en stor byggnad och många människor arbetar där. Vi anmäler oss hos herr Braun, chefen. Han visar oss hallen och förklarar våra uppgifter. Vi ska sortera paket och lägga dem på rätt pallar. Vissa paket är små och lätta, andra tunga och otympliga. Jag får direkt känslan att detta jobb kommer att vara fysiskt mer ansträngande än jobbet i mataffären. Lena tittar på mig och ler. Vi klarar det, säger hon motiverat och jag nickar. Arbetet börjar. Jag tar ett paket efter ett annat och letar efter rätt pall. På paketen finns koder och jag måste läsa dem för att veta vart de ska. Det dröjer inte länge förrän jag märker hur tröttsamt det är att ständigt lyfta och bära. Mina armar och min rygg gör ont efter bara 2 timmar. Lena verkar klara det bättre. Hon arbetar snabbt och organiserat. Ibland hjälper hon mig när jag har ett särskilt tungt paket. Vi skrattar när jag tappar något igen. Herr Braun säger att vi måste arbeta snabbare, men han är inte otrevlig.